I dagens nöjessvep ska vi reda ut vad idolernas kodspråk egentligen betyder. Eld, lava och kält. Det blir humor i Mumbo Jumbo. Och vi kommer visa trailern till en ny serie på TV4. Ja, men jag tänker att vi börjar med det alla snackar om till lördagsgodiset. Så mycket bättre. Och den här veckan är det den här tjejens tur att få sina låtar tolkade. Men det hade hon glömt bort. Hur var den? Jättespeciell såklart. Och ärligt talat minns jag inte så himla mycket från den. För att jag hade glömt bort att den var. Jag var så himla fokuserad på de låtarna jag skulle göra. Det är det man har suttit med liksom, tiden innan man åker dit. Och, liksom, man är expert på Erik Gadds musik, men man glömmer bort att Erik Gadd i samma sekund sitter och jobbar med mina låtar. Sådär. Så att den dagen, ja herregud, vad gjorde vi? Vi käkade hamburgare, det var asgott. De sjöng jättefina låtar. Det blir känslosamt när man plötsligt inser att liksom, ens så här, idoler står och sjunger låtar som man själv har skrivit för sin egen skull och som har blivit någonting längs med vägen, och plötsligt så här, står Louise och sjunger en låt som har blivit viktig för henne. Mm. Apropå Louise, jag har förstått att du och ditt, framförallt tal innan du sjöng till henne betyder mycket. Ja, gud, jag, det, ja, jag, men fan, hon är min gamla idol. Jag blev jättenervös när jag skulle sjunga för henne. Och så har också den låten jag skulle sjunga för henne av att jag jobbade med den. Det var inte meningen att bli som den blev, men den blev bara så. Det var så här, en låt som jag hade tänkt göra, ja, men helt enkelt på ett sätt. Jag hade inte tänkt göra så himla mycket med den. Plötsligt har jag översatt den, ändrat liksom, ja, men ändrat låtens innebörd. Och bara insett så här, fan, jag behöver den här låten jättemycket. Och den väckte ganska mycket känslor. Men gud, jag har ingen aning vad jag sa. Ja, så mycket bättre alltså. Och jag tänker att vi ska gå från ett TV4-program till ett annat, Idol. Och ni har kanske hört idolerna prata om Theo, Stearin och Lava. Och nej, de pratar inte om en mysig hemmakväll, utan om något helt annat som, ja, segertippade William Segerdahl ska få berätta om. Det finns te. Det finns eld, nej, det finns te, stearin, eld, lava och kält. Kält. Ja. Det är de här fem. Te är ju ganska bra. Så här. Stearinljus, det är bra alltså. Som eld, det är riktigt bra. Som vi lava. Det är så här, till exempel. Vad kan man säga? Cadiatos framträdande förra veckan. Det var lava liksom. Så, här. Så finns det kält 9b, det är det bästa någonsin. Liksom, så här. Det är en, om jag har förstått rätt, så är det en planet som är extremt varm. Vi snackar varm. Så det är kallt. Och det är du la ut en lavabild alltså? Ja, jag kände att den var lava. Ja. Och jag fick lavakritik. Va? Så det, ah. Då körde jag på det. Lavakritik lika med mycket likes, eller? Ja, det är med. Men ja, det var mer så här. Det är bara så här, lavabild alltså. Mm. Ja. Mr. Lava. Exakt, Mr. Lava. Ja. Där har du den. Okej, men det är ju många som vill bli så influencers och sådär. Mm. Ditt bästa tips till en vanlig människa som vill lyckas på Instagram? Köp inte följare, för det är pinsamt när Instagram rensar. Riktigt pin. Ah. Ja, så det, gör det själv, säger jag. Hjälper till, det att vet tagga du. Folk och sånt där? Eller? Ja, det är klart. Men ja, nej, jag vet inte, alltså gör din grej tror jag. Om målet är att få Instagram följare så det är inte, jag tror inte det man ska sikta på. Från början var ju mitt mål att göra musik, och sen så kom resten sen. Mm. Så att, och målet är att kunna få status bland sina kompisar i klassen, så är inte det, så kommer det inte bli lika lätt. Nej. Utan gör någonting du vill göra och så kommer resten sen. Gör något du vill göra, lava bilder, ja, och köp inte följare. Och köp inte följare. Shouta till, det vet du. Har du sett den? Profil. Ja. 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 Det är en annan grej som inte orkar förklara. Nej. Men det vet du sin Instagram. Ja, de som vet, de vet. De vet. Ja, tack för ett fett bra snack. Inte alls pin. Ja, nej. Det här med att imitera är inte riktigt min grej. Men ett annat gäng som kan det är ju det här gänget. Så jag lämnar över till er. Hej! Hey! Vad kul att ni
du ville komma hit till min lilla frufrukost. Men alltså jag gillar ju verkligen Maria. Vi har ju så himla mycket gemensamt, jag och hon. Alltså vi två, vi är liksom så här tajta. Eller, vi är som ett. Liksom. Men var det Gunilla? Jag tänkte vi skulle vara originalfruarna. Så Gunilla har jag puttat in i den här garderoben. Maria, you are not a star of this show. Släpp ut mig ögonblickligen. Ja, Anna blir lite sen. Hon hade redan ätit frukost, sa hon. Ja, nu fick jag stressa hit som någon jävla idiot. Ja, för din fru kommer ju sent, som man säger. Och det kan min pojkvän intyga. Alltså, Maria vet att jag och David har vissa morgonrutiner. Och därför blir ju denna frukosten då lite av en second breakfast för mig. Om ni förstår vad jag menar. Ja, Mumbo Jumbo är i full gång på TV4. Men nu får ni spärra upp öronen för att det kommer en helt ny serie till TV4 Play. Och vi här på Expressen TV kan visa den först av alla till er där hemma. Så luta er tillbaka och njut. Spärra upp öronen för här kommer den. Hej hej! De har satsat allt för att uppfylla drömmen om Los Angeles. Music sessions till drinkar på stan. It's just like movies. Man tävlar ju med 1 miljon andra. Det tar ju emot ibland. Det är inte första gången det här händer. Se den ofiltrerade sanningen om svenskarna i Venice Beach. Premiär tisdag på TV4 Play. Ja, visst verkar det spännande. Och för er som tittar riktigt noga så kunde ni skymta 2 kända ansikten. Och för er som kanske sprang på toa så får ni spärra upp ögonen extra noga nu, för här kommer 2 tjejer ni kommer känna igen. My name is Hannah Montazami. And I'm Sarah Montazami. And we live in Venice Beach, California. So you guys might recognize us from our mom show, Svenska Hollywoodfruar. But now we have our own show. Mm-hmm. So you get a little more of us. Dagens spaning går givetvis i Halloween-tecknet som totalt flödar på Instagram. Vi har Laila Bagge, Linda Lindorff, Heidi Klum som alltid klär ut sig lite extra, och så såklart Pernilla Wahlgren. Det är ju många fler som klär ut sig, och jag vill inte vara sämre själv. Så nu får jag önska er en otroligt fin Halloween-helg.